Aj, aj, aj. Lite en kupp, Nathalie. Okej, nu krävs det ett stålpsyke av nivå med min föregångare Alexander Bard här, tror jag. Okej, föräldrarnas val av låt. Lite oturligt, det är inte en låt jag älskar. Men vi lämnar det. För det är ju sången då som du är så fantastisk med. Och... Ja. Men sången, så här, du måste missuppfatta, jag har ju varit väldigt positiv flera fredagar nu, tycker du sjunger otroligt bra och varit bättre och bättre. Nu var det inte lika bra sång, tycker jag, tyvärr. Men performance var men performancen var skitbra och det var härligt. Jag uppskattar och imponerad av att du liksom kör den här kuppen. Hade sången varit lite bättre hade det varit succé. Jag har pratat färdigt, förlåt, nu får ni prata. Alex, hur känns det? Nej, det känns kuppigt. Men Nathalie, jag måste faktiskt säga att jag håller med Kronlund, även om jag gillar att du dissar honom lite grann. Det kan han ta. Men jag tycker att dina föräldrar har underskattat dig nämligen. Mm-hmm. För att det vi har fått se från dig, alltså det här stilrena, den här kvaliteten, elegansen. Alltså du kan göra så mycket mäktigare framträdanden, både sångmässigt och liksom helheten. Så jag blir orolig ikväll. Du behöver alla röster. Alltså det jag tycker är häftigt. Jag tycker du verkligen gör. Nu är det här en låt som, ja. Men jag tycker att du gör det här jättebra. Jag tycker verkligen att du gör det jättebra. Sen måste jag säga att jag förstår den här känslan som du har av att vilja göra någonting stort, någonting grand. Men vet du, när du gjorde Aretha Franklin, då slängde du ditt hjärta på golvet och jag trodde att jag skulle tappa andan. Jag vill se mer av det. Ja, men det är det jag menar. Så jag är orolig att det här kommer uppfattas för käckt och så får Nathalie inga röster. Ja, men jag är parmad. Oj, vad härligt det var. Ja.